Ska jag justera sånt? Ja, inte mycket alls. Lite. Jag tror vi pratar mer med. Everyone on positions now. We're getting ready for take. And remember that when Ida loses power, Toaster will pop up. Lite färg. Det är lite färg. Ja, men det är ändå något. Nej. Nej, jag använder en hel elektricitet istället. Mina ben.